ÖTÖ har ju blivit så stort nu så att idén var att skapa någon sorts kvaltävling till, och då följde det sig ganska naturligt i och med att jag och min bror Mats var med om starten på ÖTÖ, och vi tränar här ute att återkoppla till ön ute och bygga en bana här. Så jag ser fram emot att se en hård tätstrid och glada miner på de som kommer i mål och har fått sin erövrat sin plats till ÖTÖ. Det laget som kommer vinna i ute swimrun kommer garanterat vara topp 5 i ÖTÖ till hösten. So we used to swimming in 20 plus degrees water. And today we tested the water and it was, I don't know, felt like something close to zero. Känslan inför första ute swimrun? Pirrig. Pirrig framförallt, men väldigt laddade är vi. Det är lite vårt trademark kanske, att använda sin fötter. Det är version 3 nu då, som vi har utvecklat. Lite lättare att hantera än tidigare år. Men det blir bara att ge den full gas och så se hur långt det räcker. Kommer in på hur skarpt de andra håll är. Jag menar, vi har inte tränat, en gång har vi tränat och har väldigt mycket oprövad utrustning med oss, men ja, det ska nog gå bra. Solen skinner, det är gott väder och super race day. Det som är så bra med just miljön här ute för att bygga en sån tävling som ute swimrun, det är att dels är det väldigt vackert, dels är vi längst ut i havsbandet. Vi kommer att ha simningar med total horisontlinje på många ställen. Löpningarna, båda de här öarna och framförallt Åle som ligger söder om ute här och som vi kommer besöka, är en extremt kuperad ö. Ja, då får vi se vad det blir av det här.
känner så stark som fan. Underbart. Jag drog 2 deciliter grädde till frukost. Visst är shit. Great race. I thoroughly enjoyed it. The swimming was cold at the beginning but refreshing at the end, so it's an excellent combination. Hårdast var vattentemperaturen. Framförallt sista simningen kändes som att man skulle tappa alla tänder då. Söderut på ön var väldigt tufft där. Det var verkligen upp och ner. Det var nog tuffast. Själva banan var så vacker. Det var verkligen... Den hade allt. Jag tycker gott och blandat på ena stationen. Det var det bästa idag faktiskt. Det tog 10-20 meter innan det släppte. Liksom. Det blev så här panik. Kallt. Men sen tyckte man liksom när man steg upp att det är helt normalt att simma i 11 grader. Så att nu har man liksom förlorat ännu en sån här sprint, liksom, vad som är normalt och inte. Först och främst så är det ju en fantastisk tävling. Fast det går inte att jämföra så mycket med ÖTÖ, det här är ju mer ett sprintlopp. Mycket kuperat. Den här 10 km löpningen, det var väl där vi drog ifrån. Simningen var fantastisk. Vad var de hårdaste bitarna tycker du? Jag vet inte, det var någon ö. Det var 2 kilometer. Det gick upp och det gick upp och det gick upp. Sen gick det lite ner, så gick det upp ännu mer. Och där tog vi inte av våtdräkten, så att det var ju... det var nästan värmeslag. Det roligaste minnet från idag, det var nog när man drog ifrån engelsmännen med 7 minuter ungefär på de där 10 kilometerna. Det kändes jäkla gött faktiskt. Jag trodde du skulle säga att det var när du var starkare än mig. Nej, det är inte roligt. Det roligaste är när man får slå de andra. Jag har haft löparknä i 2 mil, kramp i 2,5 mil, så det var en liten krafttömning där på slutet som för att komma i mål. Jag hade inte riktigt berättat att det var att vi var anmälda till loppet. Det avslöjade jag i ett svagt ögonblick någonstans i februari. Ja, men jag klarade det. Nu är det gjort.